Hejsan! Välkommen till chokladprovning med Anders igen. Idag är det den 30 november 2009. Det är måndag som vanligt och det är faktiskt Andersdagen. I Karlstad, där jag bor, har det regnat och det är grått och det var lite hagel i luften när jag cyklade hemifrån jobbet. Det innebär ju att Anders slaskar, julen braskar, så vad vi kan se fram emot är alltså en vit, trevlig jul. Om vi nu tror på bondepraktika. Nu ska vi prova choklad. Förra gången så provade jag en choklad från sockerbageriet. Jag tänker göra det idag också. En 60-procentig chokladkaka från sockerbageriet i Helsingborg. Små trevliga chokladkakor så. Och jag pitchar den mot Hemköp. Mörk choklad 72%. Gjord i Frankrike för Axfood som äger Hemköp och Willys och de här. Alltså. Vi tar och kör igång på en gång. Och ni kommer ihåg hur man chokladprovar. Man tittar på färgen. Man luktar på det. Man tar in chokladen i munnen. Och man låter den smälta ut över tungan för att känna några andra smaker än bara choklad. Såklart. Titta på den här. Väldigt mörk färg för att vara 60% i choklad faktiskt. Ser väldigt blank och fin och helgjuten ut. Nästan lite plastig, precis som den förra biten förra veckan var. En mörk brun nyans med lite svart i sig. Skulle jag gissa på bönsorten så skulle jag säga Forasteros och ingenting annat. Vi tar och bryter av en bit och så tar vi och luktar på den. Återigen, den torra träiga chokladdoften finns här. Men lite socker i bakgrunden. Kanske till och med lite grädde. Det gäller att ta ordentliga tag. Jag kan inbilla mig, men möjligtvis att det skulle kunna vara lite blåbär i bakgrundsdoften på den här chokladen. Men mestadels torrt, träaktigt chokladpulver. Ja, vi tar och in i munnen. Tugga sönder den lite grann så att det börjar smälta snabbare. Direkt smakar den svart te. Den första initiala smaken är svart te. Så kommer det en lite gräddig sockerton. Det är 60% kakao, alltså lite mer fett och lite mer socker än en 70% chokladkaka. Kaffetoner kommer mitt på. Istället för det initiala teet så kommer det kaffetoner. Ännu mera sockrigt, nästan på gränsen till översött. Och det är nästan så kaffedoften går upp i näsan, så stark är egentligen kaffesmaken. Den här chokladen är helt klart för en som gillar te och kaffe. Så den här skulle jag rekommendera att man provar att käka eller njuta av. Och varför inte para den tillsammans med en kopp kaffe eller en kopp varm te. Så tror jag att det här blir alldeles ljuvligt. Jag är ingen kaffeälskare och ingen teälskare så, men det var en trevlig aroma och trevlig smak. Jag ger den en 7 i betyg. Och som sagt var, jag tror att den skulle passa jättebra till kaffe eller te någon sen kväll, eftermiddagen eller någonting sådant. Och låt värmen ifrån drycken smälta den chokladen, så blir det någon ordentlig choklad-kaffe-te-upplevelse. Bra gjort, Helsingborg! Vi tar nästa. Hemköp mörk, 72% kakao.
Här har man lite annat än bara kakao. Det är kakaomassa, socker, kakaosmör, fettreducerad kakao, vad det nu är. Jag trodde man separerade kakaobönan, fick fettet där och kakaomassan där. Men ja, ja. Rapslecitin, aromer. Vad är det för aromer? Det står inte. Man har alltså tillfört doft. Och varför ska man tillföra doft i en choklad som ändå doftar det som man har? Vi tar och öppnar upp den. Titta på den. Mörk och fin, slät, blank, ser helgjuten ut. Jag känner doften ända härifrån, jag behöver inte sticka den till näsan. Lite ljusare. Ja, faktiskt lite mera brun än brunsvart. Och den där är 60% kakao och där är 72% kakao. Det skulle kunna skvallra om att det här är andra, någon annan typ av böna än Forasteros böna. Men ja, jag vet inte. Det står ingenting tyvärr. Vi tar och doftar. Väldigt klar vaniljdoft, men det är ingen vanilj i. Då är det aromerna som är vanilj. Det har man tillfört någon vaniljdoft av något slag. Och socker. Den här rena, torra, träiga kakaodoften finns inte här. Det är mera, här är det mera socker. Lite knäck, lite chokladöverdrag, så där. Lite sötare variant. Ja, och möjligtvis lite röda bär i den här doften. Vi tar och byter av en bit och stoppar in i munnen. Initialen är den här mycket torrare än vad doften avslöjar. Det kommer ingen gräddighet, det kommer en torrhet och en nästan som druckig. Ett vin som inte är så där jättebra. En liten bäska och en liten torrhet med, och chokladen känns lite kornig, grynig. Små korn. Det är mycket chokladsmak, alltså chokladpulversmak. Sockret som fanns på doften finns inte i smaken, utan det är mera lite, nästan lite paraffin. Lite neutral, alltså chokladsmak ja, men neutral, paraffin är ju ganska neutralt, det smakar inte så mycket, det bara känns i munnen. Ni har tuggat på paraffin någon gång istället för tuggummi. Det gav morsan jämt när man var liten. Jag vill ha tuggummi här. Tugga på paraffin. Först mot slutet kommer socker. Fortfarande känns det en liten grynighet i choklad. Alltså den här har de antagligen inte koncha eller valsat bönorna ner till 14 mys partikelstorlek, för annars skulle jag inte känna det på det här sättet. Det skulle smälta på ett helt annat sätt. Rak chokladsmak rätt igenom, lite socker på slutet, inga nyanser annat än att den var lite torr och sen grynig. Det var ingen angenäm upplevelse. Det är inte så jag skulle gå och köpa en sån här chokladkaka till, det gör jag inte. Jag tar hellre prova någon annan. Jag ger den här en 4 i betyg. Sockerbageriet, den lilla tillverkaren i Helsingborg, vinner över Axfood. Helt självklart. Hej så länge. Vi syns nästa vecka.